Jag tar ledningen. Det var nummer 13, Gustav Nilsson Kindbom. Det är en 2-3. Det var sån utvisning. Det är nummer 7. Kevin Ekblom som utvisas 2 minuter för slashen. 4-4. Thank you.
Aningen Rappasson ut i sig. Det är nummer 10. Johan är bra. Det är nästan det är inte fint. Thank you.
Nantia och Sotter. Just innan timeout så gör Vanhege ett grönt mål. Det är nummer 16, Lian Försäng. Assist nummer 37, Hugo Malm. Tiden 10.4. Och nu kvitterar till 1-3, nummer 21, Tobias Herrater, assist nummer 16, Marcus Malmgren, 4-12-21.